Imorgon tisdag klockan 7 här ute på Olympia är det Gais som står för motståndet. Hur tänker ni och känner inför den matchen? Det blir en rolig match, hoppas vi. Vi har haft en bra vecka här nu och tränat på hårt. Jag tror det är 9 dagar sedan Braga-matchen, så att det ska bli skoj. 2 raka poängtapp inför den här matchen. Hur varmsugna är ni, om vi ska uttrycka det så? Ja, men det är klart att vi går in i varje kamp vi gör för att vinna givetvis. Kollar vi vår senaste match mot Braga tycker jag vi har en bra prestation och kan förtjäna mer än den poängen vi fick. Så att prestationen är bra och jag tycker känslan i truppen är bra. 2 topptippade lag som kommer ställas här ute mot varandra imorgon. Som sagt, 2 poängtapp har vi bakom oss. Gais har 3 poängtapp bakom sig. Är det extra press på samtliga spelare ute på planen imorgon? Pressen är ju där inför varje match givetvis, och som jag sa så vill vi vinna varje match vi går in i, men vi ska se till vårt spel och göra det vi är bra på här imorgon, så kommer det gå vägen. Till de som inte bestämt sig än, de som inte köpt biljetten, vad har du att säga? Det är väl få saker som slår ett soldränkt Olympia, så att se till att komma hit imorgon klockan.